en klar. Har någon kommentar? Därför att min klient hävdar att han är oskyldig. Och det är vår utgångspunkt att han är totalt oskyldig. Och därför så har vi överklagat här domen, så vi tycker det är fel. Och vad gäller vittnet Frostenson så tror jag inte den får någon betydelse överhuvudtaget. Det handlar ju faktiskt om ett karaktärsvittne. Och karaktärsbevisning och vittnen hör inte hemma i svenska rättssalar. Jag ska börja. Har du någonting att säga om vad du kommer säga? Ja, jag vet inte.